Ja, vad håller jag nu på med? Det är lite brodelat till Scalextric vibbarna. Det är inte mycket att filma. Superenkelt. I alla fall, jag måste klaga lite. Detta är vad Scalextric skickar med som man ska ha som brodelar. Alltså en kartongbit. Skräp! Och så det här plastbitar. Plastbitar, det är så inget fel på. Men hur bra tror ni det här håller? Vilket skit. Helt värdelöst. Så vill man ha en 3D-printer. Så jag först printade ut solida faktiskt. Vad sa inte nu? Eller solida, det är ju infil i de här som vanligt. Men de blir ju sådär överdrivet starka. Och tar lång tid och åt mycket plast. Så jag gjorde en sån variant. Såklart så finns det lite flex i den, men det är bättre än den där kartongbiten kan jag säga. Och de lägre varianterna jag har. 5 olika höjder. 10 mm mellan varje höjd, vad man nu vill ha. I alla fall. Mest var det för att klaga på. Jäkla kartongskräpet. Det här. Att de har mage att skicka med sånt här. Bilbanan är ju inte gratis. Precis. Skräptigt. Jag kommer lägga upp dem och ha en länk till Pinshape. Om det är någon som har en 3D-skrivare och en Scalextric bilbana vill ladda ner. Lägg märke till att det är inte start utan det vanliga klassiska. Jag tror de har olika bredd. Tack för mig. Hej då.